keep in touch. If you don't, it will hurt too much. Stay my baby. Igår släpptes nya skivan Music in Motion. Hörde du det nu, Christer Björkman? Du kan stryka de här tantalorerna, Carola och Lena Philipsson, från din lista. Amy Diamond vill gärna vara joker i Melodifestivalen, om det är rätt låt. Mm. Färskt blod vill vi ha i Melodifestivalen. Jättebra låt, vilken toppen singel. Ja. Du såg exceptionellt nöjd ut när du sjöng den. Du ser jätteglad ut. Ja, det var roligt. Ja. Bra, så ska det kännas. Vad ska du göra annars idag, Amy? Jag ska göra lite mer intervjuer och sen ikväll så ska jag ha en spelning på Upplands Väsby. En signering då. Och sen så ska jag göra lite läxor och sånt. Sen åker jag hem. Inte glömma läxorna. Men jag tycker det är skönt. Det har alltid varit ordning på dig med sådana saker. Det är bra. Vad är det för läxor just nu? Vi har ett jättestort SO-svenska projekt om andra världskriget. Och så har vi kemiprov och franska prov och lite grejer nästa vecka. Vad är svårast tycker du? För ämnena. Jag tycker franska är ganska svårt, men det är väldigt roligt. Men det är mycket att ta in. Det är mycket grammatik och sånt. De är kluriga med uttal och så. Sen är ju fransmän, de är ju inte så trevliga heller. Så man behöver inte kunna säga så mycket. Jo, nu bara på, de är så härliga så. Men du, blir det något mer skådespeleri, tror du? För förra året så var du med i Melodifestivalen, eller vad säger jag, julkalendern. Och där, vad spelade du där? Isprinsessa? Ja, isprinsessa. Och sen, men du har gjort något mer också. De drabbade, vet du det? Ja, det gjorde jag när jag var 11. Ja, okej, så det var länge sedan nu. Ja, det var ett tag sedan. Men skulle du vilja skådespela mer? Ja, jag skulle tycka det var jättekul. Mm. Det är inte något på gång nu, men det skulle vara väldigt roligt. Ja. Det var jättekul. Vad passande att du spelade isprinsessa. Ja. För du håller på fortfarande kanske med konståkning. Inte direkt tränar, men jag åker ju lite grann på vintern som med familjen. Okej, men du har lagt den karriären på hyllan, alltså du är klar med den. Ja, men man kan inte ägna sig åt allt. Det är sant. Men hur är det att vara Amy Diamond på stan? Hemma så är det vissa som tittar och så, men det är inte så här värsta...
mycket. Och det är bara kul när folk kommer fram och säger ja. För jag har nämligen en kompis, Susanne, som var i Turkiet samtidigt som er familj. Och bodde då på samma hotell som er. Och hon sa det, hon tyckte så synd om dig, för du låg där och försökte bara läsa och ta det lugnt vid poolkanten. Men du fick inte vara i fred. Ja, det var ganska många svenskar där, men... Ja, det var det. Det gjorde inget. Nej, vad bra. Nej, du är lite proffs redan, märker man. Jag undrar om jag inte hade blivit lite trött efter ett tag. Nej, du hade blivit lite divig, tror jag. Ja. Tagit på mig solglasögonen och bara svansar. Tror du? Jag har faktiskt bara legat och hållit ut handen så här för att få en ny drink hela tiden. Ja, jo, nej, men det känns som jag. Jag känner verkligen igen min beskrivning igen. Ja. Amy Diamond, lycka till med skivan. Vi hoppas ju på dig i Melodifestivalen. Ja, nu har vi en drive här. Okay. De trycker upp t-shirtar i eftermiddag. Kan inte ni lämna eran plats, Gert, i Melodifestivalen till Amy? Nej. Okej, vi byter alltså inte ut tre trallande farbröder mot... Nej. Okej, synd på något sätt. Nej, men Amy ska ju göra en egen låt. Det är klart hon ska. Alltså, hon ska ju inte... Vi står ju i skuggan av en stor artist. Ja, alltså den här lilla... Ni ska köra bakom en annan kille. Ja, det vill väl inte du göra? Nej, du vill väl så... Nej, exakt. Nej. Bra. Lycka till, som sagt, med skivan också. Music in Motion heter den, kom igår.